Hallå allesammans, David heter jag, det är torsdag och det är med stor glädje jag äntligen får spela in just det här torsdagstipset som du kommer se nu. Det är nämligen så här, förra veckan så började Microsoft rulla ut nya funktioner i Excel, i Excel 365, för er som har det, och bland annat så kom då funktionen Lambda, och den ska vi prata om idag. Jag hinner inte gå igenom allt, Naturligtvis inte, för den är enormt omfattande! Och Den är så cool, ni ska få se här! Kolla här! Alltså Syntaxen ser ut så här, lambda, och så skickar man in en eller flera parametrar, och så har man en beräkning, och så skickar man in vad ska parametrarna vara. Så till exempel så här, vi har en övningsuppgift, skapa en funktion som räknar om dollar till SEK, okay, växelkursen, en dollar kostar 9,28 just när jag spelar in det här. Gör, om, gör funktionen här, Ja, då skriver man så här, lambda för X, som är vår parameter, och det den ska beräkna, det är ju X gånger värdet där inne, och vad ska vi skicka in för någonting? Vi säger att vi skickar in 100 dollar. Boom! Så har den räknat ut 100 gånger 928, och det här har ju Excel kunnat väldigt länge, om du bara hade skrivit 100 gånger den cellen. Så varför tycker David att Lambda är så coolt? Jo! Det är nämligen så här, man kan skapa egna funktioner i med hjälp av Lambda, kolla här, skapa en egen funktion för detta. Egna funktioner säger du? Det luktar ju Visual Basic for Applications eller Macros? Nah, nu slipper vi det, nu kan vi göra det i ett vanligt Excel-ark. Man går in på formler, namnhanteraren och nytt. Namnhanteraren, här inne brukar vi ju sätta upp named ranges när vi delar ut en, en yta och kallar den för någonting eller skapar en tabell, men här inne kan man också nu för tiden lägga in Lambda. Kolla här, Davids valutaomräknare, skicka in en dollars och få ut en C i SEK. Så, då skriver vi Lambda X X är vår input, vi kan kalla den vad som helst, men vi kallar den X i det här fallet. Och Vad ska den ner? Jo, den ska ner X gånger den cellens värde. Och Märk väl att den cellen är låst, hade den inte varit det, då hade den flyttat med cellreferensen när man flyttar runt formeln. Mm, not so bad. Så går vi in här, nu har vi skapat en sån, Davids valutomräknare. kolla här! Nu skriver vi Davids, kolla! I formellistan så finns den där! Skicka in en dollar så får så få i SEK. Ser ni? Tooltippen till och med, det var ju det jag skrev. Så säger vi så här, ja, vi skickar in 40 dollar, BOOM! 371 spänn. Varför är det här coolt? Jo, det är nämligen så här, kolla här, om vi gör en liten lista, och så säger vi Davids valutaomräknare för den cellen där, då kan vi använda den här funktionen precis som vilken funktion som helst i Excel, och vet du vad? Är det så att vi skulle behöva ändra på hur den här räknade ut sig? Nu är ju den här formeln inte särskilt avancerad, men låt säga att vi hade haft en ganska avancerad uträkning här, på hur många ställen måste man ändra om man gör en egen formel? Jo, bara ett. Fiffigt va? Sen, är det, ja, det som är så mindblowing, det är också att Lambda kan ropa på sig själv. Så att Davids valutomräknare skulle kunna vara rekursiv och ropa på sig själv. Till exempel om du vill räkna ut 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5, eller någonting sånt här. Då kan du använda ett rop på sig själv och använda en if-sats för att få den att sluta när den har kommit till ett visst brytvärde. Va? Ja, det finns hur mycket som helst att säga om Lambda, det är så coolt! Men det ska vi ta i fler torsdagstips, om du tycker att det här är intressant, berätta för mig, skriv en kommentar, känner du till Lambda? Tycker du att det verkar intressant? Vill du se fler torsdagstips om det här? Det finns jättemånga coola Lambda-funktioner, om du bara googlar lite, ska du få se. Stort tack för att du har sett på det här, glöm inte förköpet av Diagram helt enkelt! Det är ju min bok om diagram, du vet? Och Där kan ju du vinna två timmar med mig som konsult, eller min plansch, Gå in på stavegård.se, klicka på böcker, läs mer om det här där, stort tack för att du har sett på det jag heter David Stavegård, vi ses nästa vecka igen, precis som alltid!